Start igen då IF företagssäljare Vången Cup, det sjunde loppet av V4:ans tredje. Det är 100 meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet i Bergsåkers sjunde lopp. Vi har motlinjen 3 Santia, galoppen 4 Joyride Line, galoppen för 6 Bet Online och det har varit till markförlust för 5 Innocence. 3 Santia täten, får i rygg 2 Burrs Easy. Vi har med sen på innerspår som tredje häst 7 Avava, först i andra spår 8 Simbaru. Längre ner i andra spår följer 10 Queen Consort, efter en lucka följer 9 New Island Brewline. Sen har vi 11 Amanda Hornline och 12 Star och Grenada. 3 Santia i täten, börjar 500 meter på 15,3. Leder med 8 Simbaru i andra spår. Ryck på ledaren följer 2 Burrs Easy. Vi har som tredje på innerspår 7 Avava. Vi har längre ner i andra spår 10 Queen Consort. Så följer invändet 11 Amanda Hornline i andra spår 9 New Island Brewline. Klungan avslutas av 12 Star och Grenada. 3 Santia i täten, har drygt 1200 meter till mål, leder med 8 Simbaru i andra spår. Vi har dem strax uppemot varvning med 3 Santia i täten, ett varv som passeras på 17,4. 8 Simbaru följer i andra spår, ryckbredarna följer 2 Burrs Easy, i andra paret utvändigt följer 10 Queen Consort. I det tredje paret invändigt ser vi 7 Avava, i andra spår följer 9 New Island Brewline. I det fjärde paret invändigt har vi 11 Amanda Hornline, i andra spår följer 12 Star och Grenada. Vi har med också klungan nu 6 Bet Online. Ut nu på den sista bort i långsidan går 3 Santia, längden före 2 Burrs Easy. Vi har i andra spår 8 Simbaru. Sen följer invändet 7 Avava, i andra spår 10 Queen Consort. Sen följer 11 Amanda Hornline i New Island Brewline och 12 Star och Grenada. Drygt ett halvvarv till mål, före ledaren 3 är Santia, längden före 2 Burrs Easy. Fram via tredje spår har vi en attackerande 10 Queen Consort. De är inne i slutsvängen, 3 Santia har längden till 2 Burrs Easy. Drygt 300 meter till mål, då drar 3 Santia undan i täten. Nu är 2-3 längdes ledning, närmast följd av 2 Burrs Easy. Som tredje tar vi 7 Avava. Inne på upploppet 3 Santia går undan, nu är 10-15 meters ledning, närmast följd av 2 Burrs Easy och 7 Avava. Mindre än 100 meter till mål för ledarna 3 Santia. Vi får in mot mål 3 Santia. Sulken sitter Robert Dunder. Som tredje står vi 7 Avava. Inne på upploppet 3 Santia går undan, nu är 10-15 meters ledning, närmast följd av 2 Burrs Easy och 7 Avava. Mindre än 100 meter till mål före ledarna 3 Santia. Vi får in mot mål 3 Santia. Sulken sitter Robert Dunder. Resultat, V4 3, det sjunde loppet IF företagssäljare och Vången Cup. Här var nummer 3, Santia tillsammans med Robert Dunder. Tiden är 16,6. Hästen är uppfödd av Holger Öhlin i Kusmark. Ägare är Britt och Holger Öhlin, tränare Holger Öhlin, kusk Robert Dunder. Välkommen till prisutdelning. 2 häst nummer 7, Avava, och 3 nummer 2, Burrs Easy. 3, 7 och 2. P
Prisutdelare, det är Andreas Westin och Roger Sävåker. Kungen Cup vinners av samtliga nummer tre med Robert Dönder som körsmän ikväll. Hur var det att köra? Nej, de var trevliga häst att köra. Sprang och bröt lite grann, men det var en fin häst att köra. Hur är det sådana här gånger när man kanske inte har full koll på motståndet? Var du orolig för dem som var bakom? Nej, men jag tyckte redan 800 kvar att de hade inte så himla mycket att köra med där bak. Och hästen min kändes jättefin, så att, det tyckte jag var... kändes väldigt bra hela vägen. Hur ser vardagen ut för Robert Dönder för dagen? Jag jobbar åt en som heter Ingemar Hultqvist och har jobbat där, jag och min fru jobbar där, hon är där halvtid och nästa år kommer jag bli tränare och vi kör hårt om dagarna. Ja, du har gått lite bra på slutet, eller hur? Ja, det har gått otroligt bra det här året och hoppas att det fortsätter hela året. Ja, vi också, välkomna åter. Tack så mycket. Vinnaråtset 2,72, 2,72. Platsåts 1,86, 3,26, 2,18. 1,86, 3,26, 2,18 är platsåtsen. Tvilling eller trion ger 207,88. 207,88. Och tvillingåtset är 30,69. Tvillingåtset 30,69. En segerdefilering är på gång. I lopp 7 inför företagssäljare och Wången Cup. Det är nummer 3, Santia Robert Dönder. Äger, det gör Britt och Holger Öhlin. Tränar, gör Holger Öhlin. Vinnartid 16,6. Solvalla kör sitt lopp V65-5 om drygt en minut. Drygt en minut till start för V65-5. Lopp 7 på Solvalla.